Välkommen till Soul Sundays och guidad Loving Kindness Meditation på svenska. Då vi skickar extra kärlek och omtanke till oss själva och vår omvärld. Det här är till alla er som mejlat mig om en guidad meditation. Sätt dig nu bekvämt, men med rak rygg. Eller om du hellre vill ligga ner. Se till att ha en lugn stund bara för dig själv. Stanna upp och tillåt dig själv att slappna av. Blunda. Känn hur du vilar mot underlaget. Lägg nu din vänstra hand på din mage och din högra hand på ditt hjärta. Ta ett djupt andetag. In genom näsan och känn hur luften fyller först lungorna och sedan hur din mage höjs. Andas sedan ut genom munnen och låt ditt sinne finnas kvar precis vid tillfället innan utandning. Andas nu in igen genom näsan. Och låt luften fylla först dina lungor och sedan din mage. Håll kvar andan och räkna till tre tyst för dig själv. Andas sedan ut tungt genom munnen. Och känn att du blir mer och mer avslappnad i hela din kropp. Ta nu ett djupt andetag igen. Genom näsan. Fyll dina lungor och låt din mage höja sig. Håll andan och räkna till tre tyst för dig själv. Och låt ditt sinne stanna kvar precis vid den sekunden innan du sen andas ut tungt. Genom munnen. Känn hur kroppen blir tyngre. Och att du känner dig avslappnad. Du kan nu lägga dina händer vid sidan av din kropp. Föreställ dig sedan gulliga kattungar som leker. Eller kanske föredrar du gulliga hundvalpar. Du ser hur de busar. Känn hur du blir varm i hela kroppen. Hur du fylls av värme från tårna upp genom benen, knä, stuss. Din mage blir varm och värmen sprider sig förbi din ryggrad upp genom axlar, hjärta, armar, hals. Och fyller hela ditt huvud, ditt sinne, ända upp till huvudet. Lägg märke till hela din kropp nu.
hur du är en helhet. Hur hela du hänger ihop. Som en fantastisk helhet. Föreställ dig nu en bebis som ler emot dig. Det största tänkbara leendet. Hur du fylls av kärlek och värme. Se nu framför dig en soluppgång. Hur vacker den är. Alla dessa vackra färger. Fantastiska färger. De blir rätt med dig. Du kan känna solens strålar värma dig. Strålarna värmer dig från dina fötter upp över benen, dina knän, värmer lår, stuss. Din mage fylls av solens värme. Och värmen sprider sig med solarplexus vid ditt hjärta stannade och expanderar. Det som värmen blir extra stark vid ditt hjärta och fortsätter sedan stråla upp med bröstkorg, hals, armar, fingrar, händer, upp genom ansikte, panna, hjässa och ända till toppen av ditt huvud. Du är nu varm. Hela du. Känn nu hur du börjar skina som solen. Att du är ett med solens strålar. Att du skiner som solen. Starkt, vibrerande. Den klaraste, ljusaste energin. Du är solen. Börja sedan med att skicka love and kindness, kärlek och omtanke till dig själv. Upprepa fraserna för dig själv och låt orden verkligen sjunka in. Må allt gå väl för mig. Må jag vara lycklig. Må jag vara fri från lidande. Må jag utvecklas till det bästa.
må jag hitta lugn och kärlek inom mig. Skicka sedan love and kindness, kärlek och omtanke, till en vän, i din familj, sambo, pojkvän, flickvän eller någon annan som betyder oerhört mycket för dig. Tänk dig personen eller personerna framför dig nu. Och känn hur mycket de betyder för dig. Känn hur du fylls med kärlek och glädje och tacksamhet när du tänker på dem eller på hen. Upprepa fraserna tyst för dig själv. Må allt gå väl för dig. Må du vara lycklig. Må du vara fri från lidande. Må du utvecklas till det bästa. Må du hitta lugn och kärlek inom dig. Skicka nu love and kindness, kärlek och omtanke, till en neutral person. Tänk dig en person du träffat i din närhet under dagen, veckan eller månaden, som du har helt neutrala känslor till. Varken positiva eller negativa. Upprepa sedan fraserna tyst för dig själv. Må allt gå väl för dig. Må du vara lycklig. Må du vara fri från lidande. Må du utvecklas till ditt bästa. Må du hitta lugn och kärlek inom dig. Skicka sedan love and kindness, kärlek och omtanke, till en person som du tycker är svår, någon du är rädd för eller någon du känner obehag inför. Det kan vara en person du har varit irriterad på, någon som du gärna undviker. Men det kan också vara något du är rädd för. Föreställ dig din farhåga eller den personen. Lägg inga värderingar i dina känslor. Var bara neutral. Upprepa sedan fraserna tyst för dig själv. Må allt
går väl för dig. Må du vara lycklig. Må du vara fri från lidande. Må du utvecklas till ditt bästa. Må du hitta lugn och kärlek inom dig. Skicka sedan love and kindness till alla föregående, men sedan även universalt. Tänk dig alla de personerna du just skickat kärlek till. Tänk på dig själv samtidigt. Föreställ dig nu hela din stad, det området där du bor. Skicka nu en tanke till landet, till hela landet där du just nu befinner dig. Tänk på hela landet. Föreställ dig nu hela det området av världen. Till djur, natur, sjöar, hav, skogen. Utöka sedan din tanke att inkludera hela världen. Låt hela världen finnas med i din tanke. Upprepa sedan fraserna tyst för dig själv. Må alla må väl. Må alla vara lyckliga. Må alla vara fria från lidande. Må alla utvecklas till sitt bästa. Må alla hitta lugn och kärlek inom sig. Du har nu skickat love and kindness, kärlek och omtanke till dig själv och till andra. Du kan självklart välja att ligga kvar eller sitta kvar och njuta av alla goda tankar. Och du får gärna titta in på Mindfully Raw, Tanja och Soul Sundays varje söndag. Och tills dess så säger vi Mindfully Raw, namaste. Ha en underbar dag.